Jag går in i Sveriges enda fria folkpark. Och då gjorde vi den första låt vi gjorde på skivan i Inge. Kommer ni ihåg? Havar ni sitt Karlsson? 62 kom den. Sen, året efter, så kom det en annan låt. 63. Just det! Som också fick bli namnet på vår första LP. Det var så här, förstår ni, att Ebba hade varit på bio och sett en film som heter Guns of Navarone. Han tyckte det var häftigt. Och när vi sen skulle spela in den här LP, då tyckte han att det skulle passa så bra, eftersom vi kommer från den plats vi kommer, att vi skulle kalla albumet och den här låten för Guns of Bofors. Visst är det häftigt? Det gjorde du bra, tycker jag. Bra låt. Vad hade du för... Hade du någon sån här... På modet var just då 63, det var The Shadows och Jet Harris, basisten där. Så han fick spela solo, och det var inte vanligt på den här tiden. Så det blev så här. Det blev en basrum. Guns on. Då kör vi! Johan, är du beredd? Monsieur! Folkomröstning i Sverige om vi skulle gå över från vänstertrafik till högertrafik. Och hela svenska folket röstade klart och tydligt att man ville behålla vänstertrafik. Och vad blev det? Högertrafik. Tänk vad smidigt det var. Men det fanns en annan grej som var lite lurigt på den tiden. När man turnerade i parkerna. Ja, ni förstår. Det fanns ju en företeelse. Ni kanske var en del av dem. Jag vet ju inte jag. Raggarna. De riktiga raggarna. De kunde ställa till det på festplatser och i folkparker. Riktigt ordentligt. Jag hade läst i tidningen om att på vissa ställen hade de nästan slagit sönder saker och ting i parken och haft sönder instrumenten för orkestrarna och sådär. Nåväl, det var ju fint på det sättet kanske, men i alla fall. Jag minns en gång, förstår ni, när vi spelade i en gullig liten folkpark i Nykvarn utanför Nyköping. Det var en sån där ljuvlig dag, precis som här. Alltså, det gick inte att beskriva den här fina stämningen som fanns. Folk dansade och var glada. Och då får jag plötsligt se en lång karavan med raggarbilar som kör in på området. Och urstiger en massa raggare anförda av en kille utan skjortan, hade bara hängslen och så ett par jeans med Gällivarehäng. Och de klev sakta fram med sturska miner mot oss. Och jag blev livrädd. Och jag såg även att publiken fick lite skräck i ögonen. Vad kommer att hända? De stegade mot oss. Och jag kände paniken. Jag kände, tänk om de kommer att slå sönder våra musikinstrument. Eller ännu värre, tvinga oss att spela Long Tall Sally hela kvällen.
Då stegar han fram, den här ledaren för raggargänget, och så kollar han mig uppifrån och ner och så säger han: Stene, spela Grindslanten! Det är raggarmusik! Det var sommar och sol, lilla Lena var glad att få komma till stranden och ta sig ett bad. Och hon skyndade ner som en lätt liten hind, men fick stanna där det fanns över vägen en grind. Då så vänligt han sa: Värmländsk musik hit. Det är snart slut nu. Det är ju så här att den är ju skriven av Gunde Johansson, och Gunde han reste ofta runt i sina hemtrakter och besökte människor som inte alltid hade det så lätt, men ibland så kom han ju till personer som kanske hade väldigt många barn. Och han kom till ett ställe en gång när de hade faktiskt 9 barn och det 10:e var på gång, och då frågade Gunde mannen i huset: blir det inte dyrt det här med så mycket barn? Nej, sa mannen, vi gör dem själva. Nu kör vi, är ni med nu? Yeah.
På den skivan finns det en låt med som heter Illust och nöd. Och du, det är ju fantastiskt. Vi har ett ungt par här nere. Är det bara Robin och Katarina, stämmer det? Och ni ska gifta er. Och ni vill höra just den här Illust och nöd. De får visa upp sig. Men alltså, res på er så publiken får se på er. Söta ni är. Alltså nu har inte sjungit den på sen 60-talet, så bara säga. Nu har jag en stuga där borta i gläntan, med åker och äng och med ko och med få. Och nu går jag bara i undran och väntan, om du vill bli min, och det är redan i år. För jag vill dig älska i lust och i nöd. Det jag kan dig bjuda blir ej överför. Men om du vill dela mitt bo och mitt bröd, så är du välkommen till mig. Sen finns det en låt här som vi brukar lyckas försöka, nej jag ska inte säga det, men vi brukar alltså kanske inte alltid ha den med i programmet. Men det går inte, för då ropar hela publiken efter en låt. Och vet ni vad det är för låt jag pratar om? Ja, hur kunde ni veta det? Betyder det att ni kan låten? Jag vill vara din, ska du veta, bara vara din. Står här i din dag. Pulsarna till brev, så heta Margareta. Så ni kom i mål till slut i alla fall. Fantastiskt. Vill ni ha lite komp? Grabbar, hörde ni? Komp. Vi kör lite vers först, sen kommer det. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig het. Kan jag hjälpa att jag känner mig så? Oh,
För detta, det är ju musiken. Och det tycker jag Björn och Benny har fångat så fint i en låt som där man tackar musiken för kraften. Thank you for the music. Den kan ni ju. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy. In all honesty, what would life be without a song or dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy. Ja, då lämnar vi Flundsan efter att ha sett legenderna, Sten och Stanley.